När du behöver tröst och du behöver sällskap, då finns den där, människans bästa vän. När du behöver stimulans och du behöver vänskap, då finns den där, människans bästa vän. Någon att bry sig om, så att kärleken håller i sig. Känn hur värmen strålar, det är ljuset i ditt liv. När du behöver tröst och du behöver sällskap, då finns den där, människans bästa vän. När du behöver stimulans, när du behöver vänskap, så finns den där, människans bästa vän. Om du är ute och snurrar och inte vet vart du ska gå, och du känner dig förvirrad, då ska du tänka på någon att bry sig om, så att kärleken håller i sig. Känn hur värmen strålar, det är ljuset i ditt liv. När du behöver tröst och du behöver sällskap, då finns den där, människans bästa vän. När du behöver stimulans, när du behöver vänskap, så finns den där, människans bästa vän. Om du är ute och snurrar och inte vet vart du ska gå, så finns det någon som väntar. Så gå hem till TV:n, din bästa vän, din bästa vän, din bästa vän, din bästa vän. Klappa på den, din bästa vän. Den har fyra fötter och jag klappar på den, och som mjuk och varm bakeliten är min TV:n.